Habe ich da und da. Tabasa. Samosa. Renagandala. Ede Mordert. Han? Hej och välkomna till Filip och Ribbans podcast. Jag heter Filip Schlander och killen till höger om mig heter Jakob Rimmersen. Och är min vän. Och nu är det torsdag morgon. Mm, det är det. Ja, du var inte snabb upp idag, men du var inte långsam heller. Nej, det var en... Jag var vaken och allting, men jag förlorade mig i mobilens underbara värld. Alltså? En liten, ja, jag gjorde det. Jag satt och kollade runt lite på allt möjligt, olika grejer. Ja, så stressar man här för att hinna med det tajta schemat. Ja, jag ber om ursäkt. Det var verkligen inte meningen. Nej, nej. Jag vaknade också så jäkla bra. Jag vaknade fan 20 minuter innan jag skulle gå upp. Jävla skit. Mm. Ja, ja. Lätt hänt. Ja, det är det. Jag har fått en uppenbarelse nu när jag har blivit så här, blivit blind och allt och så har börjat bära glasögon. Så du har ju typ, du har en lätt salongsfylla i ögonen. Ja, ungefär. Alltså det är verkligen inte alls mycket. Nej. Men i alla fall när jag bär glasögon på stan så känner jag mig som en lögnare. Alltså det känns som att folk tittar på mig och inte tror på att jag har glasögon. Alltså det känns som att jag inte, alltså jag bedömer att folk bedömer mig, eller dömer mig. Det känns som att folk känner att du inte är genuin glasögonbärare. Mm, precis. Det känns som att jag är en fraud. Men en bedragare. Är du det? Nej. Är det? Eller? Nej, jag vet inte. Du, alltså, det är du som har varit optiken, inte jag. Ja, nej, men jag, det är det som är grejen. Jag har glasögon på mig. Och hon sa, ha på den. Om du tycker att du trivs med dem på vanligt vis också. Och inte bara när du läser så har dem. Men, ja, de är ju snygga. Ja, jag tycker också det. Och sköna framförallt. Ja. Och det funkar typ ibland har de på sig när jag inte läser, alltså när jag vandrar runt på stan och sådär, men ja, det kanske är det att jag överanvänder dem enligt mig själv. Ja, eller att du kanske bara inte är van vid det. Jag har inte haft burit för glasögon på över 20 år så. Du är ju 20. Ja, precis. Fan, vänta nu. Jag vet, största delen av mitt liv har jag inte burit glasögon, ja. Medans en kort del har jag nu börjat göra det. Ja. Ja, men ja, fan. Ja, jag var helt för tidigt på morgonen. Jag var förvirrad. Jaha, okej, men vad är lösningen då? Ska vi trycka någon slags tisha till dig eller? De är riktiga, tro på mig. These glasses are mine to wear. Jag är inte skitkonstigt. Eller om du har någon slags intyg. Det har varit bra. Men får man inte det? Ja, men jag har ju ett, tror jag. Ja. Att... Om vi scannar in det. Eller jag har en scanner, så scannar vi in det och så printar vi ut det på en tisha. Då har de allt där, styrka, intyg, underskrift. Så kvittot, att det, liksom, det är verifierat. Det är inte, glasögonen är till och med äkta, de är inte snodda någonstans. Mm, jag köpte de här bågarna. They are for real, my eyes and my eyes only. Ja. Ja. Ja, det är tufft. Men tisha låter bra. Ja, men, hur har veckan annars varit? Vi har inte pratat, känns som den här veckan. Nej, den här veckan har skönt, tyst och lugnt. Ja, det har varit. Nej, jag ska vara med. Jag har inte varit hemma. Så... Nej, du har varit iväg och rest lite. Nej, rest. Till huvudstaden. Hovstaden, jag har åkt 40 minuter ner och så har jag åkt. Hur har det varit? Du reser mycket, vad kan jag säga? Det, man ser världen. Välberest. Bullshit. Du har varit lite överallt. Vi var bland annat förra helgen. I helgen så var vi ju whiskymässan tillsammans. Efter förra avsnittet blev inspelat så åkte vi gemensamt till Whiskey, Beer and Whiskey Festival. Whiskey, Beer and Whiskey. Stockholm Beer and Whiskey Festival. Kan, hoppas att någon. Som sagt, tidig morgon. Någon får klippa det sen. Jag. Note to self. Ja, ja, men det var kul. Vad tyckte du om det? Ja, det var väldigt bra. Du var nöjd. Jag var nöjd. Och det var så mycket. Och det var så mycket roliga grejer. Mm. Alltså, all konstig öl. Fy fan, så mycket sjuka grejer det finns. Ja, man har testat mycket roliga. Ja. Nej, verkligen. Så nej, men det var högst lyckat. Och menar, det kändes knappt som att man spenderade 6 timmar där. Nej, det gick fort. Jesus. Helt sjukt. Men nej, men det var bra. Och allting var bra prisat. Det var bra upplägg, tycker jag. Lagom mycket folk. Och sådär. Lagom mycket folk. Ja, därför det kunde vara mycket, mycket värre. Fy fan, om det var mer folk. Och det blev mycket värre, kan jag säga, sen de andra dagarna. Ja, det blev det. Ja. Yeah. Shit. Favorit? Favorit? Oj. Grapefruit IPA. Ja, det var nice. Det var jävligt freshness. Coolt. Det var verkligen freshness. Det har nog aldrig smakat en öl som smakar så fräscht.
Nej. Det var jävligt häftigt. För den smak, du hade verkligen aromen av det luktade grapefrukt ju. Liksom. Ja. Och sen när man drack den så var det grapefrukt och öl. Man bara, vad hände här? Ja, och gott samtidigt. Ja, det var det absolut. Ja, men du vet, när man tänker så här grapefrukt och öl, tänker man det är en misskombination, men det funkar verkligen. Mm-hmm. Som IPA också. Du... Ja, alltså jättekonstigt, men fruktansvärt gott. Sen var ju också peanut butters milk stout. Mm. Det var också väldigt coolt. Fasen var ballt. Men jag hade nog inte velat dricka mer än två munnar. Du, alltså jag drack den på fat nu i tisdags. Va? Ja, vi kommer till det sen. Mm, det är... Fuck, vad sjukt. Ja, efterrätt. Vad kan jag säga? Åh, oh, fy fasen. Ja. Nej, men sen hade ni också, alltså hela eran monter var ju också skit. Eddington monten. Ja, den var ju guld. Alltså verkligen. Ja, det var väldigt kul att jobba där. Alltså vi hade ju monter ett. Mm. Liksom, med famous... Grouse, mm. Highland Park, Bomor, som jag lärt mig att det heter inte Bomor. Jaha. Bomor, annars blir de trötta på en ute på Ice Day. Bomor, Laphroaig och McKellen. Yeah. Highland Park. Mm. Väldigt bra whisky. Men jag stod ju för det mesta på Laphroaig. Mm. Jag ligger ju varmt om hjärtat. Ja, det är det. För mig också. Det är därför jag blev så glad när jag kom dit och såg det där. Mm-hmm. Jag bara, yes. Ja, här kan jag ha sak. Det som saknades var en sån barstol. Och fan vad nice det. Då har du aldrig gått därifrån. Nej, det hade jag inte gjort. Nej. Men vad, något mer kul? Mm, nej, men det var ju det. Alltså det var jag gjort i helgen. Jag har jobbat där konstant ju. Men sen så i tisdags så åkte jag ju tillbaka till Stockholm och var ute och åt. Just med det. Tre andra från Eddington. Mm. Och det var grymt. Jag har en del ställen som vi ska till, som du kommer älska. Oh, nice. Först var vi på, jag har pinsamt nog glömt det precis just nu. Men ett ställe vid Rådmansgatan ungefär, som ett riktigt grymt hängställe. Okay. Så här, som är väldigt mycket östeuropeiskt inspirerat, både mat och dryckesmässigt. Cool. Och där dricker man då Pilsner Urquell. Ja. PU. PU. Så det drack vi där. Vi drack, men... Och någonstans inne på andra där så kom min kära chef in med en varsin absint. Oh, coolt. Ja, för att jag har aldrig druckit absint i en städad situation innan. Alltså ofta ser man ju dum i huvudet när man beställer absint. Alltså, man behöver ju vara rätt nitad för att komma på en så dum idé att dricka absint. Ja, speciellt att shotta det. Ja. Det är ju det där det ligger, det stora skillnaden. Ja, och typ att man säger, vad ska jag ha en sexa? Sex absint ASAP. Godnattvisan. Ja, nej, men så han kom in med det och det var så här jättesnygga små fina tvåor som det ska vara max. Och men ändå, det är ändå 70%, men alltså dricka det efter man har druckit en och en halv öl är verkligen så här, kroppen fattar inte vad som händer. Först typ domnar man ju av inifrån och ut och ut och sen går det över ju. Ja. Och det var ju det som var det coola då. Mm. Men gjorde ni det med det på det klassiska franska sättet som jag framöver där med kranen? Och... Ja, på vilken fransman du frågar, för vi shottade skiten nu. Ja, ni gjorde det? Ja. Ja, nu körde ni klassiska tjeckiska viset då. Ja, det var ju östeuropeiskt faktiskt. Ja. Så det gjorde vi. Mm. Och så fanns det ju såhär... Shottade skiten också. Ja, men en. Sen inte mer, herregud. Det var ingen fyllerslag, det här var ju bara förhäng. Ja, ja, ja. Och sen så finns det olika sätt de häller upp ölen på. Alltså det är så jävla häftigt just med PU. Mm. Att skummet, man kan typ dricka skummet innan du kommer ner till ölen, men det känns som att man bör dricka ölen, men man dricker, ja, ska inte ens förklara, ni får kolla upp det där. Ja, och sen gick vi därifrån till Man the Moon, okay. Som enligt Stefan, som var en av dem som hängde med oss, var ett av de bästa ölhaken i Stockholm, tyckte han. Okay. Och det kan fasen vad de hade öl. Oh, nice. Så där testade vi en jättegod IPA. Och sen så gick vi till Saloon Sabres kanske. Mm. Men det var så här riktigt coolt amerikanskt nischat köttrestaurang. Och de var sådana experter på bourbon. Åh, oh, vad coolt. Så jag drack en av de godaste bourbon jag någonsin druckit där. Nej, vad heter det? Sjuk. Ja, du. Bourbon någonting? Åh, oh, Jim Beam. Nej. Men det var en, de hade en hel meny liksom bara för bourbon. Ja. Alltså det var typ så här tre sådana här namn, alltså Excel. Mm. Det var helt sjukt. Men, fan, och för er som inte vet vad bourbon riktigt är, det är amerikansk whisky. Mm. Lätt sagt. Mm, ja. Precis. Ni har säkert sett Jim Beam eller Jack Daniels. Det är liksom inte representativt för all bourbon, men... En del av det. Ja, sen är väl det. Ja, whatever. Ja. Vi ska inte gå in på det.
Ja, och då åt vi så här ryggbiff och de hade gjort någon så här speciell majsröra, mos-ish. Jag vet fan vad det var, men jäklar vad gott det var. Var du inte om receptet? Nej, jo. Eller Stefan höll på att tjata ut, men de gick inte ute. Nej, jag tänkte det. Men det var rätt vanligt att folk frågade dem. Han bara, jag har försökt återskapa det här, det går ont. Han bara, nej, jag vet, det är därför man kom hit. Han bara, ja men kom igen. Så jävla klockrent svar också. Det är därför man kommer hit, det är så det ska vara. Ja, men de var jättegrym personal, jättebra service. Vad för kul. Salonsen, Sabersen, ja, på också någonstans nära Rådmansgatan. Ja, grymt, det rekommenderar jag verkligen. Och sen så drack vi jättegod öl. Och sen så drack vi som efterrätt en ja, vad fan var det, 40-50 centiliter peanut butter milk stout på fat. Alltså, det var ju samma sak fast ännu mustigare, ännu mer smakig. Alltså man förstår det. Vimmelkantig. Fy fan så mycket. Som sagt, jag klarade några munnar av den där. Jag hade kunnat tvinga mig mer, men det, jag tyckte det var alldeles lagom att smaka på. Ja, precis. Man ska inte tvinga i sig mer för då blir det inte en rolig grej längre, tyckte jag. Kunde jag förutspå i min framtid i alla fall. Ja, men jag var uppvärmd. Herregud, det är sig bra. Har du fan shottat absint ju? Kan jag säga. Fan, det är du för allt efter det. Ja, jag var glad att man höll sig stabil där. Ja. Men jag var ju strategisk och åt ordentligt så här. Mm. Eller åt uttaget innan. Ja. Så att man var, för jag misstänkte att det här kan bli svårt. Mm. Det var bra gjort. Ja, men det kände jag, och det var också kul för att så var man där, så möttes vi upp vid 18 liksom, och så gjorde vi allt det här och sen så tog man tåget hem 10 över 10 typ. Mm. Hemma lite, skitbra. Hemma strax efter 11 liksom. Det är perfekt. Och då har man varit i Stockholm och käkat och varit på tre ställen. Ja, det har hänt mycket liksom. Ja. Man har hunnit med en del. Så är man, somnar man innan 12. Ja, det är klockrent. Ja. Och här ska vi också veta att jag var fastbunden utanför som en hund hela tiden. Så det var väldigt mysigt att titta in på dem. Ja, du fick nästan... du fick aldrig vara inne. Nej, jag fick inte vara inne. Nej, men fan, du var ute och svängde på tisdags också, om inte jag missminner mig. Jo, det var jag. Det var jag faktiskt. Ja, fick det på idag. Det har mörkat. Ja, nej. Nej, men det var inget speciellt. Vi satt bara på Orvars och tog några öl. Så att det var bara gott häng liksom. Grymt. Orvas. ska vi igen? Vi ska dit igen på lördag. Mm, det ska vi. Och sen ska vi kolla bio. Ja, pre-cinema bash. Ja. Kan inte du berätta hur det gick för dig när du skulle beställa biljetterna? Jag tror folk vill veta det. Måste vi det? Ja. Fan, alltså, det är så jävla sjukt. Du vet, jag kommer ihåg att det är exakt samma sak som hände med biljetten som jag skulle köpa typ på tåget. Ja. Ja, ja, det är verkligen exakt samma sak. Jag missade dagens datum med 4 veckor. Men jag upptäckte det efter jag köpte den. Både tågbiljetten och biljetten. Så att jag bara, oh grabbar, Doctor Strange, det är premiär, nu kör vi. Mm. Fick med alla. Sen... Köpte biljetter. Kollade biljettbekräftelsen. Bara, vadå 29? Nej. Nej. Oh, för att vara så välplanerad människa, så ibland så går det lite snabbt. Ja, ibland precis, det går verkligen för snabbt ibland. För det är någonting som ska vara så enkelt och bara trycka på idag och sen bara beställ. Så man behöver inte tänka liksom. Nej, men det var det jag gjorde ju. Ja. Och sen så bara SF bara, psych. 29, du bitch. Ja, det är första gången det här hände. Så att jag bara, ja men vad säger ni grabbar, om vi låter de här biljetten vara, så tar vi bara en ny biljett. Så kollar vi War Dogs istället på lördag. Mm. Och ni bara, ja. Ja, men det var väl ultimata lösningen. Perfekt. Ja, men man vill ju se båda, så. Mm. Ja, jag hade inte mycket glömt bort War Dogs. Och sen när du skrev det, jag bara, ja. Ja, för det hade varit jäkligt kul. Mm, jag vill säga att det ska bli kul att se. Ut och socialisera lite. Mm. Också, innan. Det är alltid bra, alltså, något glas vin, drink eller öl, så här. Innan blir ju alltid bra. Ja. Så man får lite feeling. Mm, det är sant. Jag är stor förespråkare. Mm, ja, man faktiskt, ja. Det känns som att man blir, alltså, man är lite öppen då för öppen för förslag. Man är mer alltså, mottaglig. Ja, mottaglig, bra sagt. Mm. Öppen för förslag, vad konstigt sagt. Men ja, mottaglig. Ja. Det känns som att man bara, ja. Nu är känslomässigt mottaglig. Ja. Faktiskt. Ja, det är det jag menar. Man är liksom, nu är jag redo för att se lite film. Mm. Ja, men ja, faktiskt. Mm. Annars har det varit mycket plugg för min del och planering. Och den 29 är 2 dagar efter jag kommer hem från Frankrike. Jag har du bokat det? Ja, vi gjorde igår. Jag fick hjälp av min kära flickvän igår. Hon är en jävel på att boka och hitta. Ja, det borde hon ha koll på. Ja, hon har rest en del. Så det är gjort. Så jag åker måndag
kväll och kommer tillbaka på torsdag natt. Ja, perfekt. Tre nätter, typ tre hela dagar. Perfekt. Ja, det är svinbra ju. Ja, för att idag eller imorgon så kommer jag ha hela väggen på Duolingo i guld. Som det heter. Så att sen efter det så blir det börja repetera. Mm. Eller börja läsa. Nej, det kan jag inte göra mer för då har jag repeterat klart. Men jag ska börja läsa lite böcker och så. Mm. Så jag känner mig rätt redo. Duolingo, det var ju, jag vet inte om vi har sagt det i... Ja, mitt nyårslöfte var i alla fall att jag skulle lära mig franska som språk. Och när jag kände mig redo så skulle jag åka ner till Frankrike. Mm. Själv. För att testa. Mm. Och du har jobbat på jävligt bra kan man säga. Ja, varje dag. Hela året i princip. Det är få dagar som jag missat. Mm. Det är jäkligt häftigt. 20-30 minuter. Har du kommit långt? Ja, alltså jag känner mig rätt faktiskt redo om jag ska vara ärlig. Så det ska bli jäkligt kul. Mm. Så då får vi ta först, då kommer jag ju vara iväg när vi spelar in. Mm. Så det ska bli spännande att se om vi löser det. Mm. Ja, men det är kul ju. Ja. Ett franskt avsnitt. Jag kan prata jag ska inte prata franska. Nej. Nej. Jag kan inte franska, Filip. Det blir jobbigt då. Mm. Oui, oui. Mon dieu. Bordeaux. Sacrebleu. Ja. Det blir jobbigt. Ja, jag tror det. Jag tror vi skippar den delen. Mm. Ja, men det gör vi. Mm. Så får det bli. Så det ska bli kul. Och sen efter det, ja, helgen efter det så ska jag till Karlstad. Mm. Whiskymässa. Jaha, du ska det? Jajamän. Fan vad kul. Helgen efter det är det lugnt. Nej, helgen efter det ska jag till Borlänge. Va? Ja, också whiskymässa. Helgen Borlänge. Efter det ska jag vila. Helgen efter det ska jag till Öresund. Whiskymässa. Va? Jajamän. Men fan vad kul, fick du reda på detta nu i tisdags? Fan vad kul. Ja, det är kul så här. Nu när vi inte har pratat har jag så mycket jag kan droppa här. Det är ju helt sjukt. Men så får lyssnarna en genuin reaktion från dig också. Det är så här låter när jag droppar grejer. Jag ska resa, hej då. Så vi ses typ en helg i november. Ja. Fan vad sjukt. Det är ju kul. Men jag odjer på fredag också. Så vi hinner spela in torsdag sen. Ja, superbra. Off I go. Men vad fan, så du bara fick ett schema. Vad så här kommer det se ut, kom hit liksom? Nej, för frågan. Ju. Ja. Kan du de här? Ja, men precis. Så det är faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, att det känns lite ballt för de betalar ju både hotell och resa dit och hem. Ja, vad gött. Ja, så det är verkligen, man kommer verkligen dit och gör någonting man tycker är du med på den här eller? Det går bra nu. Ja, det var inte helt. Jag är förvånad att det inte kom tidigare. Är det tidigt morgonen? Alltså, tidigt morgonen så här. Ja, vad kan man säga? Nej, men så, man reser ju runt en del. Ja. Nej, men jo. Så det ska bli jättekul. Ja. Och sen efter det, helgen efter det, så skriver jag prov i vinkursen. Ja, just det. Betyg 1-kursen i munskänkarna, vinutbildningen. Mm. Och helgen efter det är ju sista, alltså efter helgen efter det, så är det ju typ sista veckan i skolan i princip. Helgen efter det firar julafton, helgen efter det, Mexiko. Fan vad du ska... Mitt år är done. Vad sa du? Jag har det här året är klarplanerat. Ja, skitcoolt. Jag ska hamna. Men tänk vad du kommer briljera på julafton med dina spritkunskaper. Ja. Hallå, jag är spritvetare. Här har du vin. Här har du whisky. Ja, men alltså, ja, precis. Och sen så har man ju ändå 3 år som bartender, så att man har ju ändå drinkar och cocktails i ryggen. Mm. Vin, det här. Vad fan har jag kvar? Jag har varit på en workshop med Pisco, med dig. Ja, det var bra. Och tequila. Och jävul. Så jävla gott. Men öl har du väl kvar? Alltså om man ska gå in på... Ja, det är sant. På lite fast där får man ju rätt mycket på whiskyfestivalen, ska jag säga. Ja. I alla fall den här som vi var på nu. Mm, det är coolt. Så får man ju. Fast inte lika djupt som allt annat. Nej, men öl, du har rätt. Mm. Fan bra. Jag vet inte hur mycket finns det för djup. Nej, jag ska inte förringa. Det är enkelt på ett sätt. Ja. Men inte enligt dem, ska jag säga. Jag tycker det känns enklare. Det är nog väldigt för mig i alla fall så har jag nog alltid trott att öl är lättare än vad det är. Men sen när man börjar. Det är lättare att branda i alla fall. Mm. Man kan ju skriva vilket sjukt namn som helst på en öl och sälja den. Ja, du menar så. Jag tänker också liksom det är mycket lättare för att säga till folk bara, det här är en lager. Och då tror alla att de vet vad en lager är. Liksom. Förstår man det? Ja. Så att det blir att folk bara, men jag har ju druckit lager förr. Jag vet precis vad det är för någonting. Ja, och sen så har du bara ett coolt namn och lite roliga färger. Mm. Enkelt. Vi kanske borde börja öl, det hör jag ju. Nej, fan. Det hade varit jävla sjukt. Det lät ju så enkelt bara. Ja, men vi kan ju kolla med Halmstad-bryggeriet. De gör ju mycket nischiga grejer. Så kan vi säga att...
Det är ingen nu med det. En podcastöl. Jesus, vad självgott. Avsnitt herre sex. Jävlar. Sex avsnitt innan vi har tappat fokus. Ja, kan vi... Men nu har du, så nu har du varit och käkat på restaurang och sådär hela helgen, eller på sig, men i helgen. Ja. Och igår, förrgår. Så tänkte jag, men för du och jag, vi käkar ju lite speciellt. Vi käkar inte som gemene man direkt. Tack gode gud för det. Eller vetenskapen, fuck gud. Men alltså, tack vetenskapen. Mm. Mm. Vi käkar ju ketogent, alltså typ LCHF. Mm. Och periodisk fasta samtidigt. Mm. Alltså periodisk fasta är, det har du bättre på att förklara än vad jag är. Bra kombo. Nej, men enkelt förklarat, så vad vi gör är att vi, alltså fasta, det är ju det. Det finns ju terapeutisk fasta och periodisk fasta. Alltså mm. visst, som 5-2 till exempel räknas ju mer som periodisk, medan vi fastar ju varje dag mm. genom att man hoppar över de två första målen på dagen och så käkar ett jävla mål på kvällen. Ett jävligt mål mat. Ja, och ibland kanske två gånger så här. Det är ju svårt. Det finns ju ingen forskning som riktigt stödjer det här med att man behöver äta så här vansinnigt 5-6 gånger per dag. Mm. Tvärtom så finns det forskning som visar att det har direkt negativ påverkan på hälsa. Jag hörde, är det för att kroppen jobbar hela tiden konstant då? Ja. Och så blir den, så hinner den inte förbränna någonting utan bara... Den bara lagrar den igen. Ja. Alltså man kan tänka det enkelt förklarat, så är det så att kroppen har egentligen två lägen när det kommer till hanteringen av energi som man får av mat. Mm. Och det är en energispendering. Och den där energilagring. Energilagringsprocessen liksom, mm. sätts igång så fort man äter. Okej. Okay. Så att sen när du börjar äta, då blir din kropp så här, okej, okay, nu kommer det käk. Vi måste liksom lagra upp på oss det här käket och skicka det dit det behövs mest i kroppen. Mm. Och äter vi då hela tiden, så hamnar vi hela tiden i det här lagringsmodet. Mm. Efter 12 timmar från att man har ätit så kommer man i något som heter energispendering. Då sänks kroppstemperaturen på alltså jättelite. Mm. Och man, från och med efter de 12 timmarna så har man ju då i hur många studier som helst kunnat mäta. Alltså det är en hel uppsjö av hälsoeffekter. Mm. Allting från att man alltså, du kan reversera typ 2-diabetes alltså på grund av att man blir mer insulinkänslig. Jo, just det. Du måste lägga ut det klippet på bloggen också. Mm. Från TED Talks. Det är så jäkla häftigt. Det finns TED Talk och det kan lägga ut. Och sen så har jag, det finns en BBC-dokumentär som finns på YouTube som jag skulle kunna lägga ut som handlar också om fasta. Som är helt okej. Ja, den har jag inte sett. Ja, men den är sådär. Men, mm. Eller den är bra för den som inte är bekant med ämnet. Mm. Mm. Eller för den som är någorlunda bekant med ämnet, skulle jag nog säga. Till mm. mig. Nej, men så är det fasta går ut på. Under vissa tidpunkter eller vissa dagar så äter man inte helt enkelt. Och forskningen visar ju att det spelar ingen roll hur man väljer att använda fasta. Mm. Alltså om du är en sån som, ah, men jag vill fasta en dag i veckan eller två dagar i veckan eller varannan dag, så den här eat, stop, eat. Mm. Eller om man vill äta 16-8-dieten, alltså det här med att du äter. För det handlar ofta, det handlar egentligen då, det du och jag gör är mest lik 16-8-dieten. Eller det finns ju en diet som heter The Warrior Diet, men det låter så jävla töntigt så att jag säger bara att så här, ah, men jag... Så. Uh-huh. För grejen är att det, studier visar ju då att vi behöver ju bara få i oss den här mängden energi och vitaminer och sånt där. Mm. Det kan man få under dagen, jag vill säga, under per dygn. Mm. Jag har ju lampor. Märkte du att det släcktes? Ja, jag märkte det. Det blev väldigt mörkt. Det är för att jag har schemalagt att de ska, nu ska de egentligen väcka mig. Jaha, så de ballar ur. Ja, jag har sådana här Philips Hue Lights som är, man kopplar till wifi så kan man styra via telefonen. Mm. Ja. Och jag kunde inte ställa om dem igår. Ja, okej. Okay. För att internet, ja. Because internet. Back to the topic. Ja. Ja, vad sa jag? Att fasta. Fasta bo, nej. Nej, men fasta är bra. Och att studier visar att det spelar ingen roll hur eller när du fastar. Mm. Jo, det handlar om att ha ett mindre ätfönster. Att man äter, kanske du kan äta lika mycket som du gör på de här 5-6 målen. Och du kan äta 5-6 mål fast du äter dem under 8 timmar. Ja. Och sen kommer det 16 timmar så äter man inte. Mm. Det är rätt vanligt. Och warrior diet är ju samma sak, för att istället för ett 8 timmars ätfönster har du ett 4 timmars ätfönster. Mm. Och... Men skulle man inte kunna säga att vi har det? Ja, vi har väl på många sätt mer strikt skulle jag till och med.
ibland. Inte på helgerna, men eller nej, på fredagar. Nej, men precis. Så äter ju mamma också. Hon kör ju så. Hon äter ett mål endast på vardagar. Och sen på helgerna så gör hon lite som hon vill. Ja. Det är också en väldigt härlig, det är väldigt enkelt med fasta. Det är bara att äta inte. Ja, för man får väl ändå de bra hälsoeffekterna oavsett om du käkar onyttigt sen. Ja. Alltså för det, det är det som skiljer sig från nästan alla dieter. Ja. Att när du väl har fått hälsoeffekterna av fastan så försvinner inte de för att du slutar fasta. Det är coolt. Ja, det är därför det är så bra. Det är därför det finns vissa som fastar en gång om året och så fastar de kanske 5 dagar eller 7 dagar. Jesus. Ja, men det är mycket för att få respekt för mat också. Mm. För att man vet ju inte riktigt, alltså någon som äter 5-6 gånger om dagen har inte en aning om vad hunger innebär. Nej. För det är de som kan bli hungriga liksom. Och bara, jag har inte ätit på 5 timmar. Mm. Och börja bli liksom så här irriterad och grejer. Mm. Alltså irritationen i sig är ju inte placebo. Men det är ju bara hormoner. Ja. Det har inte med kroppen. Alltså det är bara för att kroppen är van att få mat hela tiden. Ja, och det följer väl för att man behöver, nu rätta mig om jag fel, men det är väl blodsockret som spökar in så man kan bli kyrig. Ja, om du inte äter LCHF. Ja, precis, som du trycker i kolhydrater också. Ja, men precis. Och det, ja, visst ja. Det måste man ändå utgå från att folk gör. Ja, och men, du kanske vi ska köra lite av, ja, men, ja, men det är där du går över till ketogena ju. Ja. Alltså LCH. Ketogenisk diet kan man enkelt förklara som hastiga som LCHF. Mm. Att du äter lite, så lite kolhydrater det går och så väger du upp det med fett. Mycket fett. Ja. Mm. Ja, hur mycket som helst. För fett är ju det nyttigaste av makronäringsämnena. Mm. Av protein, fett och kolhydrater. Så är fett det enda. Du kan äta nästan obegränsat med fett utan att röra blodsockernivån. Mm. Det är coolt. Pillar du inte på blodsockernivån så kommer det inte in någon insulin i kroppen. Kommer det inte in någon insulin så går det inte upp i vikt. För det är insulin som gör att du går upp eller ner i vikt, för det är ett fettbindande hormon. Mm. Du går inte upp eller ner i vikt av kalorier till exempel. Nej. Vilket är ett extremt föråldrat sätt att räkna på. Så man så. Ja. I alla fall det är sjukt också med tanke på hur länge den här, alltså hur länge forskningen har funnits så om det. Mm, ja, ja. Att det inte har varit någon. Jag hade riktigt funnits en studie som har kunnat visa att fett är onyttigt. Däremot har det funnits som kan visa att socker är. Alltså socker och kolhydrater, det blir samma grej i kroppen. För det blir glukos. Mm. Vilket stirrar igång kroppen. Men det var den här studien från Ansel Keys som blev publicerad i typ mitten av 90-talet. Mm. Och så tog det var, alltså det var en sån fejkad, det var en sjukt dåligt genomförd studie och den var ju fake liksom. Inte fake, men han har skruvat och förvridit resultatet så mycket att det tog liksom forskningen typ 2 år och bara, men vad fan, det här är ju bara påhitt. Alltså. Vad har du gjort? Och, men då var skadan redan gjort. Då, för USA hade liksom en kris då och ville liksom verkligen ta tag i det här problemet. Så att de bara, okej, vi ska lyssna på forskningen. Och exakt då kom hans forskning, Ansel Keys forskning ut. Oh, de bara, okej, nu gör vi det här, vi startar institut, nu ska det ut, alla ska lära sig. Bam. Och sen efter 2 år så bara det var fel här. Shit. Och då var det redan ute. Fy fan vad sjukt. Att liksom lyckas fucka med ett helt land så. Mm. Så kan man också se i USA också fett, alltså de här fettsnåla produkterna finns det absolut mest av i USA. Mm. Övervikten är också störst. Alltså så de här alla produkter med fettreducerat innehåll är ju direkt ohälsosamma. Ja. Det är som de här vansinniga kvarggrejerna med 0,5 fett i. Man bara rör inte det där. Men alltså, det är också så sjukt när man ser folk på olika olika sammanhang och folk tycker att de är så duktiga för att de tog en light eller diet coke. Du vet så. Och sitter de på McDonald's och trycker i sig mycket pommes frites som helst. Den är också skön. Och man bara, men och liksom, så ser man hur nöjda de är för att de har valt den här light-produkten istället. Mm. Och sen så liksom, nu är jag duktig, nu får jag inte i mig någonting onyttigt. Mm. Men vad fan, kolla på tallriken. Ja, men jag tror många blir nog lurade av det där att det inte känns som socker när man äter typ bröd. Mm. Eller ris eller så här potatis. Men potatis är väl nyttigt, man ska äta upp sina potatisar. Fan heller. Det, absolut, det kan vara gott liksom. Men det är inte, alltså det finns ju inget i det du behöver. Det är också så sjukt, alltså för man är verkligen, alltså det har jag fortfarande problem att förstå. Alltså vet du, jag är så här, ja, det finns ju fibrer, vad fan ska du med fibrer till om du inte äter massa kolhydrater? Alltså det där är ett jävla omlopp ju. Mm. Du får i det, alltså ät spenat, broccoli, så får du i det både lite protein och det bästa av allt.
Blomkål. Ja, utan bara. Ja, det finns lite C-vitamin i potatis, vet fan. Bara, ja, men hur ska jag få in med C-vitamin om jag inte kan dricka apelsinjuice? För det är också vansinnigt att dricka apelsinjuice. Det är bara, det är läsk också. Mm. Det är bara socker. Oavsett om det är färskpressat eller inte, för det är fruktsocker. Och fruktos, mina vänner, går direkt in i levern. Utan det går inte ut i blodet, alltså, vilket gör att man chockar. Ja, nej, det ska vi inte ens. Man fuckar inte med levern helt enkelt. Det är dumt. Nej. Låt bli. Men det jag tänkte med i alla fall var också så här att jag har... Alltså jag hade en, jag kände så här, för nu för några dagar sedan, eller nej, några veckor sedan var det, så kände jag så här, så hade jag sånt sjukt, alltså så här, du vet, så här, bara, jag är sugen på godis och jag har inte käkat godis på så länge nu. Så jag bara, okej, men jag går och köper. Du åt godis för 2 veckor sedan. Du lever i en sån låtsasvärld. Fortsätt. Förlåt. Men så gick jag i alla fall upp, så skulle jag ändå upp och handla och så kom jag förbi godishyllan. Och så hittade jag, så såg jag den, en påse vingummin. Jag bara, yes. Ooh, det är så jävla gott. Och så köpte jag det och så kom jag hem och så lagade jag mat och så fixade jag allting sådär. Och sen så lägger jag mig i sängen och så ska jag hålla på film. Så öppnar jag den här påsen och jag väntat så länge på att käka vingummin. Mm. Och så tar jag det första vingummit och så bara, det är inte originalen. Alltså det är originalpåsen, allting är som det ska vara. Men smaken, det smakar inte som det ska vara. Jag tror man bytte det sitt jävla recept. Nej. Förstår du min irritation då? När man har gått och suktat och så hittar man och så ser man vingummin. Men tror du inte det kan ha att göra med alltså dina preferenser? Eller vad tror du smak? Nej, alltså det är verkligen... Man skulle inte ändra sitt recept om man har haft det där receptet i decennier. Jo, men jag vet inte om det är något sånt där, alltså att det är nytt recept och har mindre färgämnen eller så här. Att det är någon sån jävla grej. För det smakade verkligen inte alls likt. Det var verkligen något helt annat. Och jag var jätteirriterad. Okay. För du vet, man vet ju ändå hur de här olika, de har lite olika smak. De ljusa smakar lite så här och de svarta smakar lite så här. Men det smakade inte alls så. Inte ens nästan. Det var långt ifrån. Så att du var missnöjd? Jag var mycket missnöjd. Svårt att reklamera också. Ja, käka upp allting ändå. Ja, mådde dåligt efteråt. Som fan. Tror fan. Nej, men alltså det var ju bara så här att det var som chock. Jag förstår inte varför fan ska man liksom byta sitt vinnande koncept för men har man ändå skapat godis från början så kan det väl lika gärna vara onyttigt eller? Ja, jag vet inte, jag är osäker på det, eller så kanske har läst du på påsen. Har du glasögon på dig? Nej, jag hade inte glasögon. Det var faktiskt innan jag fick mina glasögon. Det kan vara det. Mm. Nej, men för att jag käkade vingummin bara för någon månad sen också senast. Alltså så, det var inte så lång tid egentligen. Jag gillade att titta på det på ett sätt som att det var länge sedan. Ja, du intalade själv. Men då, för då köpte jag lösgodis i alla fall. Och då hade jag vingummin i påsen. Och då smakade de som de skulle göra. Så det är liksom, det är inte en så lång period emellan som jag käkat vingummin. Jag förstår vad jag menar. Så det är liksom, jag tror inte... Jag vet inte bara, jag blev förvirrad för jag fattar inte varför de har gjort någon, alltså det måste varit något receptbyte där, för att det stämde inte. Det vi kan ta med oss från det här är väl att man kanske bara ska låta bli då. Ja, antagligen. eller att man håller sig till choklad. Ja, för det är jävligt nyttigt. Alltså, men det är ju jävligt nyttigt med... Alltså, jävligt nyttigt val kanske till. Ja, men alltså, nej, men om man jämför med... Det är mycket mindre onyttigt. Ja, om man tar då självklart över 80%. Ja, du alltså kakao. Kommer upp på 90% så är du fortfarande på 14 kolhydrater per 100 gram och det är fortfarande onyttigt. Jo, fan. Absolut. Men jag tänker om man jämför med mjölkchoklad. Ja, men då säger man att det är mindre onyttigt. Okej, okay, mindre onyttigt. För det är inte nytt, det finns ju ingenting i det du behöver. Ja, möjligtvis livs sig lite. Det finns väl lite fett i det, eller? Ja, fett finns det. Det finns ett bra med fett i det. Ja. Över 54 gram tror jag. 54 gram. Nej, nyttigt för mig ju. Jag säger det. Ja, men du får inte blanda ihop det där, för det är rätt stor skillnad. Alltså det är bra med fett, men de där 14 kolhydraterna är ju inte bra. Nej, alltså, det är klart. Alltså då behöver du i och för sig äta 100 gram för att komma åt dem. Mm. Men det är därför det kan vara rätt kul att baka med typ 90%. Om du tar 90% i typ som de där chokladgrejerna jag gjorde när du fyllde år. Mm. Då hade vi ju kokosolja, jordnötssmör, 90% choklad, typ kokosflingar och så jordnötter. Ja, det var det är nog nyttiga, alltså den minst onyttiga godisen man kan tillverka själv tror jag. För då är man ju nästan nere på 10 kolhydrater per
per 100 gram. Mm. Vilket är en rätt bra tumstock. Alltså, det skulle jag säga, någon som vill börja på det så kan ju, man kan ha det som en tumstock i början. Kolla på innehållsutvecklingen och se hur mycket kolhydrater du har per 100 gram. Mm. Och så länge det är under 10 så är det ju OK. Mm. Skulle jag säga, om du är liberal LCHF. Jag vill ju gärna vara under 5. Ja, gärna du är mer. Hardcore. Ja, men du är inte långt ifrån nu när man fastar, så är det så mycket enklare. Ja, det är det faktiskt. Och jag känner... Ja, du håller det, du vill också under 20 gram per dag. Ja, det är. Absolut. Och då är man ju strikt. Mm. Då är det egentligen 0,2. Mm. Men det är... Men jag tycker det är kul. Jag känner själv hur mycket bättre jag mår av det. Alltså jag får ett mycket... Alltså att vara i ketos, som är en av konsekvenserna av att man äter LCHF eller ketogenisk diet, är ju att eftersom du inte har kolhydratsintaget eller sockerintaget, så har du en jämn blodsockernivå, du behöver inte insulingrain, bla bla bla. Vilket gör ju att man sover bättre, man har ett jämnare humör. Mm. Finns det fettprocent som du börjar bli av med, försvinner det, behöver du gå upp lite viktigt till tomhet att kroppen rättar till det. För att om kroppen inte behöver hantera insulin, för det är extremt utmattande för kroppen. Ja. Så om inte kroppen behöver hantera insulinpåslaget och rensa bort det, så kan den göra andra roliga saker. Bygga muskler, förbränna fett. Sådana där saker som jag vet att folk är intresserade av. Men och det är också alltså att den här sköna känslan av att inte behöva käka. Alltså så... Den stressen. Ja, det är någonting som verkligen jag har uppskattat som fan. Det är att jag känner mig nästan lite typ superhuman eller vad man ska säga. Mm, just för att man ser hur, till exempel när jag sitter i skolan och så pluggar man med sin seminariegrupp. Och så ser man att de bara, nu måste vi äta. Ja, jag är helt skakig. Ja, du vet, så går de iväg och fixar sin mat och jag sitter kvar själv liksom och fixar liksom utan några problem. De sitter och käkar runt omkring mig, jag känner inte ens lite hungrig. Nej. Och det tycker jag nog är det skönaste, för att jag kan liksom gå en hel dag och bara jobba och bara köra på liksom. Ja, och sen kan man liksom lägga tiden och laga en ordentlig måltid på kvällen och äta den i lugn och ro. Och känna liksom att man sparar ju så fantastiskt mycket tid och pengar. Alltså för mig är det en sån förvåning att fler studenter inte hoppat på det. Det är verkligen the studentdiet. Ja, alltså för jag känner mig hur jäkla, alltså det är så tät håller på att säga, men det menar jag verkligen inte. Men alltså man sparar fruktansvärt mycket pengar på det här. Ja, alltså, ja men då, jag testade ju det innan sommaren, då liksom hur strikt kan jag gå och hur nyttig kan jag bli, och sen så räknade jag på det. Ja. Då hade jag en månadskostnad på 1 och 1. Ja, i mat. Så det är ju, det är extremt. Det är väl halva ungefär, eller är det mer? Vad säger du? Är det mer än halva? Eller jag vet inte hur mycket en normal människa spenderar på mat. Jag skulle gissa 2,5. Ja. Är nog rätt vanligt. Ja, det är ju sjuk skillnad. Alltså. Ja, och då äter jag bara bra mat. Bara nyttig mat. Ja. För att det är inte svårt att hålla ner om du lever på ICA Basic pasta. Mm. Grejen är att man tjänar ju inte pengar på det som man kan tro. Alltså för du behöver äta betydligt mycket mer. Och det drar igång blodsockret, vilket gör att du är mer trolig att äta onyttighet eller köpa onyttighet eller agera impulsivt. Ja. Jag tycker ju att man får ut mindre av livet. Eller jag får ut definitivt, jag kan bara egentligen tala för mig själv, men jag får ut mindre av mitt liv när jag är inte är i ketos, så att säga. Snabbt förklara, kanske ketos kommer ju av, det var nog det jag skulle säga innan. Ketos kommer ju av att när du slutar ge kroppen kolhydrater, som sen blir glukos, alltså när kroppen inte har tillräckligt med glukos i kroppen, så måste den hitta ett annat bränsle. Ja. Kroppen kan ju hålla typ ett lager på max, alltså totalt, om man kollar både lagren i kroppen och i levern, så kan hålla 500 gram ungefär glukos. Och sen när det tar slut, det är då du får blodsockerdipp och såna här saker. Alltså, det låter inte så mycket. Det är jättelite. Ja, det är det va? Det är sjukt lite. Men glukos är också det bränslet som hjärnan måste gå på. Mm. Men äter du också för mycket glukos, alltså du kan ju bara lagra 500 gram, resten åker ut i kroppen och drar igång blodsockret. Ah, okej. Okay. Så det är det som är grejen. Mm. För att så länge du håller dig till de lagarna så är det lugnt, men kommer du över dem så ballar du. Vet du hur mycket en normal människa käkar, om man säger så normalt, sett vad människor får i sig, alltså hur mycket glukos man får i sig eller så? Man kan ju tänka sig då att du... Vi säger, vad kan 2 skivor bröd kan väl kanske väga 100 gram ihop, va? Ja, det kan... Det är inte omöjligt. Nej, det mer kanske till och med, va? Ja, okay, jag tror det. En skiva kanske är 100 gram där. Ja. Mm. Och av de 100 grammen så är väl en normal brödskiva kanske 50-60% av dem kolhydrater. Mm. Så att
tänkte då att detta är ju då 5 brödskivor. Nej, 10 brödskivor. Ja, och sen när man då... Då har du fyllt, men då har du maxed out. Och sen så behåller du det. Mm. Men alltså, du kan ju också till exempel, ska man säga, 100 gram M&M's. Mm. Det är typ 75 gram kolhydrater. Så om du äter nästan en sån 500 grams påse så är du dansen typ. Och då är det också mycket andra saker som väger in. Men då har du också, eftersom det alltid är kvar lite i lager, så fyller man upp det lätt. Och sen om du äter 6 gånger per dag, mm, och sen så trycker du i den banan som du tror är nyttig, men i bananen så är det typ 25 gram socker i princip. Ja. Det är socker, det är så mycket saker vi inte tänker på. Det är socker, alltså det finns ju kolhydrater i paprika. Ja. Inte så mycket, alltså lite paprika finns det inget fel på liksom, men mycket paprika så blir det lätt. Även där är det ju typ bara så här 6 gram kanske, mm, per 100. Ja. Och det är inte så mycket. Men sen så har du att du käkar tomat också, där har du kanske bara 3. Mm. Så äter du tomat och så äter du paprika och sen så kanske vill du ha något bröd och så plötsligt har du 50 gram till där, sen är du uppe i 60 och sen så tar du apelsinjuice och så kickar till 20 till och sen tar du en banan, bam, så är du uppe i liksom 100 gram bara på en dag. Mm. Det går fort. Ja, det gör verkligen det, det är sjukt. Och med LCHF då så är grejen att man ska äta, egentligen handlar det om att man ska äta procentuellt sett mycket mer fett. Mm. Så alltså en optimal diet skulle kanske vara 5% kolhydrater, 15% protein och 80% fett. Mm. För det finns liksom ingen, det finns ingenting som visar att för mycket fett skulle kunna vara skadligt. Så nu har de här studierna kommit ut, de här 10 år långa studierna. De gjorde en Sverige, Stockholms universitet och ett universitet i Nederländerna gjorde en studie, de publicerade nu för något år sedan. Aha. Gjorde en 10 år lång studie på svenska män. Typ 1400 undersökte de. Och just effekten av mjölk, de fick äta så här fett i form av mjölkprodukter. Mm. Vilket också är mycket kontroversiellt just nu. Men där visade det sig att de som åt mer fett, ju bättre mår de, ju mer viktminskning, mm, jämnare humör, enklare träning, mindre skador, var gladare. Mm. Det finns ju också, det finns studier som visar att LCH, alltså det liksom är associerat med sådana här euforiska känslor. Alltså det finns hur mycket som helst. Ja. Och det här är också ett av mina absoluta favoritämnen. Så att jag ska försöka att inte gå iväg. Det jag skulle, jag känner hela tiden att jag tappar min tråd. Men det jag skulle säga var i alla fall att det man gör så ofta är att inte ge kroppen kolhydraterna eller glukosen, mm, utan fett istället. För sen till slut känner kroppen bara, nej, vi är slut på vårt lager nu. Mm. Precis samma sak som händer när man fastar då, eftersom det inte kommer någon ny. För till slut är det här lagret slut. Hjärnan kan bara gå på glukos, säger kroppen. Men när vi har slut på glukos, vad gör vi? Och då är kroppen så jävla smart. Mm. Och den bara, okej, vad har vi mest då? Fett. Fett har vi runt om i hela kroppen så vi kan ha det. Vi kan liksom ge det till våra muskler. Da. Okej, hur ska vi kunna ge det här till hjärnan? Om då säger levern så här, okej, men skicka det till mig. Så gör han en testbatch. Mm. Gör om fett till ketoner, som heter. Därav ketogenisk diet. Skickar upp det till hjärnan. Hjärnan bara, way, det här är som att gå från bensin till diesel. Alltså, för det räcker längre. Det är mer hållbart, mycket jämnare bränsle. Mm. Och för att det här ska funka, för att ketonerna ska kunna tränga igenom hjärnblodsbarriären. Mm. Ja, så behöver den komma upp till en viss nivå. Det är därför man måste hålla på med LCHF ett tag. Och ett tag så kan man ju då kanske första veckan eller första 2 veckorna vara lite trött. Mm. Det är ju för att man väntar upp den här nivån av ketoner i kroppen så att den till slut kan komma in i hjärnan. Och då helt plötsligt blir man ju mycket, mycket mer pigg, mycket mer fokuserad och får alla de här häftiga hälsoeffekterna. Mm. Ja, det är en stor skillnad. Och då är man ju då, när hjärnan och kroppen går på ketoner, då är man i ketos. Mm. Alltså är man en ketogenisk ätande individ. Valt, va? Ja, det är jävligt häftigt. Och det är sjukt häftigt när man börjar märka de här. Alltså, alltså när man börjar se förändringar och man börjar märka att bara fan, jag mår bra. Alltså, det är en ny nivå liksom. Mm. Jag tyckte det var jävligt häftigt att få se. Det är kul att vara hälsosam liksom. Mm, men verkligen. Men sen tänker jag också på, alltså just nu när man käkar den här dieten, alltså så är det ju mycket, mycket bortfall för saker man får käka. Och så. Mm. Och som man låter bli att käka. Ja, men precis. Och då tänker jag till exempel, det är många gånger jag har, du vet, så här, man hamnar på någon fest eller man, ja, kanske på födelsedagen eller sådär, du vet, så, och så folk vill ge en tårtor eller folk vill, alltså chips, alltså du vet, massorna grejer folk gör eller bakar saker åt den och så vill de att man ska käka äppelpaj eller så. Mm, mm. Skulle ha pommes. Ja, men precis. Ja, jag förstår. Och det är många gånger jag där kan känna att jag mår dåligt över att säga nej.
Mm. Och att jag typ försöker att säga nej på ett så snällt sätt som möjligt. Men man kan få lite dåligt samvete, ja. Ja, och jag tycker det är jättekonstigt. För jag menar, det är bara att jag försöker ta hand om min kropp. Och varför ska jag behöva må dåligt över att säga nej tack till det? Ja. Men ändå så gör jag det ständigt om och igen. Och speciellt när folk har bakat saker, för då tror jag att det också väger in. Ja, för det var det jag tänkte fråga dig. Alltså, tror du att det har att göra med... För jag tror inte det har så mycket att göra med egentligen att man säger nej. Eller, för jag kan tänka mig att det är liksom för att genom att säga nej så visar man ju att man har mer självdisciplin, att man är duktig, att det blir ett sätt att säga att den andra inte är duktig. Mm. Eller är det långsökt? Nej, men det känner jag också igen. Alltså det kan jag tänka mig också. Att det kan vara. Mm. Faktiskt. Att just att man bara, kolla på mig, jag käkar inte sånt där. Jag är högre upp än med dig. Alltså så. Jag blir lite klapp på axeln. Ja, men precis. Jag ser ner på dig. Käkar du det där så, alltså, så håller jag mig till vikt. Vilket man inte gör, fast vilket man gör. Ja. Alltså, men man ska vara ärlig. Alltså, jag försöker inte. Men jag försöker, för jag tycker inte om det där. Men nej, alltså, det finns ju inget vidrigt att behöva se ner på folk. Men jag tycker att det är fan obildat. Mm. Att äta dåligt. Men det är inte så konstigt. Med tanke på att hela världen tror att man ska käka så. Ja, men det är för att majoriteten av världen inte läser. Alltså, man bryr sig inte. För att det är enklast att liksom inte fördjupa sig. Det är enklast att bara säga, ja, men det kommer så mycket nya hälsogrejer och sånt. Fan heller. Alltså, hälsostudier, alltså koststudier och alla de här olika studierna i alla olika discipliner har sagt en och samma sak de senaste decenniumerna. Mm. Att för att folk liksom blir såhär, ja, men det kommer nya hälsodieter. Ja, på Aftonbladet, ja. Fan. Ja. Det är inte riktigt samma Step sak. Step up. Men man ska ta lite ansvar för sin egna... Ja, men det är också att få, alltså, de här nya dietgrejerna. Det är ju alltid sådana här bantningspiller och sån skit. Och då säger du liksom, det är då man... Bantning funkar inte. Ja, men det är liksom att man går in på och tänker att... Eller man är och leker med folks tankar om att det ska gå snabbt. Alltså att man ska slippa göra jobbet men få resultatet. Det är väl kanske det enda som verkligen det snabbaste sättet att gå ner i vikt och fortfarande vara hälsosam, det är ju faktiskt fasta. Mm. Om man ska vara sån. Den har ju verkligen det. Och LCHF har ju det att du får äta alla goda grejer. Alltså fett och såser och... Mm. Majonnäs. Jävlar vad vi äter mycket majonnäs. Och crème fraîche också det senaste. Och alltså jag äter det som, alltså jag äter det rent. Alltså jag ska inte, alltså jag kom ut i köket för några dagar sedan och så Filip ta en sked med crème fraîche på. Ja, men det är så jävla gott ju. Alltså det klår ju kvarg utan bara helvete. Jag har aldrig ens smakat kvarg, men jag tror att det kan göra det. Ja, men alltså de kommer ju vanligtvis upp i så 10% fett. Ja. Vilket är weak. Mm. Men det är crème fraîche, fan, det är 34%. Nu snackar vi. Jag såg det. Jag har letat alltså, olika yoghurtar. Alltså den här grekisk och rysk yoghurt. Men där de tyngsta kom också bara upp i 17%. Jaha. Crème fraîche, fan. Sopa banan. Kanske de vi skulle säkert få ta. Vi har fortfarande inga sponsorer. Ja, fan. Crème fraîche. Hålla här alltså. Crème fraîche kanske. Tänk dig det, fan. Ja, vi är väldigt tacksamma att ta crème fraîche. Så. All crème fraîche i världen också, inte bara något speciellt. Ja, men allmänt, konceptet crème fraîche och Filip på Ribbans podcast. Det är en bra crème fraîche podcasten. De och Eddington. Fan, vad kul det hade varit att ha Eddington som sponsor. Ja, men du får ju snacka med dem. Får lägga in ett gott ord nu. Ja. Jag får göra det. Jag ska mygla min sakta men säkert. Hoppas att de inte lyssnar. Det blir så dålig stämning då när du kommer nästa gång. Du, ja, men det hade verkligen att jag älskar verkligen att jobba med dem. Vilket företag alltså. Ja. Mm. Nej, men att de liksom bara, ja, du vet, om nästa passen som kommer här, du behöver inte komma på dem. Jag bara, okej, men då drar jag på crème fraîche-mässan. I Hisult. I Hisult. Fan, vad sjukt. Ja. Eller du. Men det är konstigt att man ska behöva dåligt samvete för att man äter nyttigt. Jag kan känna, precis som du, alltså att man nästan fejkar att det är jobbigt att säga nej. Ja, ja, ja. Man ska vara trevlig. Ja, verkligen. Det är sjukt också. För det har hänt mer än en gång. Ja. Och jag vill jättegärna, men du vet, alltså jag är... Ja. Och så ska man dra ut det så länge som möjligt istället bara för att säga... Jag vill äta det, men jag mår dåligt när jag gör det, så därför kan jag liksom inte dra inte riktigt. Och varför räcker det inte på mig? Nej, tyvärr, det är bra, tack. Men det är också för att hade man bara sagt ja, nej tack, det är bra, jag hoppar, så är det nog lugnt. Men det är eftersom att man själv väger in sina egna tankar och just eftersom att vi är som vi är och tänker för mycket. Ja, men, alltså, ja, men det brukar jag börja med. Alltså så här, att jag säger bara nej, men det är så här, ah, nej, det är bra, jag har precis ätit, brukar jag säga. Fast
det har jag inte som jag fastar. Mm. Eller typ att någon bara, vill ha godis? Eller bara, nej, jo, jag käkar precis, jag har jättemätt, sen kanske. Mm. Och sen när folk bara insisterar på det, så man blir man såhär, nej, du vet, det, då får man hitta nya ursäkter. Ja. Men jag blir en klassisk grej, men jag åt precis, jag har jättemätt fortfarande, det är så här. Mm, ja, jag brukar bara, just nu så kör jag verkligen bara, eller jag försöker att köra bara så simpelt som möjligt. Alltså, vet jag, typ. Lägger benen på ryggen och springer ifrån. Ja, men typ så. Sjuk. Nej, men utan mer att jag bara liksom, jag försöker verkligen bara säga såhär, nej, fan, det är lugnt, jag är inte sugen. För menar, om inte jag är sugen, varför ska folk insistera om att försöka trycka in mig godis? Alltså, ett nej ska ju räcka. Ja. Alltså, oavsett ämne man pratar om ska ett nej räcka. Ja, och det tänker jag. Men för det är en annan fråga om man frågar typ en timme senare. Alltså, vet om godis, du vet såhär bara, är du säker? Ja, är du säker du inte vill ha förresten, för att det finns fan mycket kvar och jag börjar bli mätt. För då har det gått en timme och man har hunnit bli sugen på godis om man är liksom så godisgillare. Mm. Så då förstår jag. Men om det liksom är var femte minut eller var tredje minut, ja, då är det såhär, är du säker du ska? Då blir man ju bara, men jag tror att de människorna av de situationerna, så tror inte jag de frågar så mycket för din eller vår skull. Då frågar de nog mer för att de inte vill vara ensamma i sitt ätande. Ja, men det tror jag faktiskt också, att det blir någon så här liksom, att det blir en gemensamhetsgrej. Och det är också väldigt konstigt just att man liksom kan lägga så mycket vikt i att man ska vara två godis. Alltså så. Mm. Så, ja, nej, men det, jag har insett att jag tror inte jag har kommit på en ny grej. Mm. Som har med det att göra. Ja. Alltså att jag tror inte jag äter ketogenisk diet. Okej. Okay. Jag ska starta en egen. All right. Vill du höra? Ja, tack. Factfulness diet. Hej. För du vet, factfulness är ju någonting jag håller mig till i vanliga fall. Ja. Factfulness betyder att man inte har åsikt om saker man inte kan begrunda i fakta. Mm. Och fakta är då inte nyheter, utan fakta är ju bestående. Vetenskapliga artiklar. Mm. Menar jag. Det är inte, alltså, bara för att en artikel skrivs i en tidning tre gånger så är det inte sant. Nej. Eller på Facebook för en del. Utan det som kan bevisas görs via studier, för att det är det som är deras jobb. Ja. Så. Factfulness. Ja, då. Och factfulness diet då är att mer kanske snarare en filosofi. Mm. Lite så som jag har gjort. Alltså, jag började ju läsa om, jag trillade in på LCHF, sen började jag läsa om LCHF och sen började jag studera med LCHF och så bara, okej, det här är bra. Mm. Och sen så var jag skeptisk till fasta och därför var jag tvungen att läsa på om det. Mm. Så att man läser. Så att jag var så här, men jag kan inte ha så mycket fördom om det, för att jag har ju inte läst någonting om det. Så började jag läsa om det och jag bara, Jesus, det här är ascoolt, jag måste testa. Ja. Och sen så följde jag för det helt. Ja. Och sen så menar jag att sådär ska man fortsätta. Alltså när folk säger att men det här är nyttigt. Mm. Okej, men då kollar jag upp det. Vad är näringsvärdet på det? Alltså, finns det några studier på det? Finns det liksom, hur mycket vatten ska jag äta? Finns det en studie på det? Alltså, man kan ju inte kolla upp alla sådana här saker på en gång. Nej. Därför säger jag att det är lite mer filosofi. Ja. Ja, men att man går inte in i diskussion om mat eller kost eller någonting som man vill göra om man inte vet vad man pratar om. För att det är då man kan skada andra människor. Ja. Eller det är då man skadar, inte kan, utan man skadar andra människor genom att liksom skylta med okunskap. Ja, för då kanske någon som har ännu mindre kunskap bredvid som bara, hej, vad coolt. Eller att någon låter väldigt trovärdig när de snackar om det. Ja. Fast att de inte har så bra koll. Desto mindre du är på en sak, desto säkrare kan du vara, för att du vet inte lika mycket om området. Mm. Det är en sån paradox som suger. Tyvärr. Ja. Så att man förstår hur jag tänker då, att man liksom kontinuerligt kanske, jag läser en studie den här veckan, nästa vecka det här. Det där vet jag inte. Men jag kollar upp det. Det tar inte mycket tid. Nej. Absolut inte, det är bara så att hitta en artikel, kolla abstraktet, kolla resultatet, bara skumma igenom liksom. Mm. För det är rätt skönt att kunna säga det, för då kan man verkligen vara självsäker på sin liksom, och jag tror definitivt det där höjer självförtroende, eller självtillit i alla fall, just att man inte bara lyssnar på andra, alltså andra åsikter. Ja, precis. Utan att lyssna på andra fakta istället. Mm. Så låt folk låta bli onyttigheter. Ja. Och sluta hetsa det. Och ha koll på vad du stoppar i dig. Mm. Du blir vad du äter. Aj, aj, tack aj, för mig. Aj, aj. Men nu, jag såg på din så här förberedande, vad säger man? Papper är det inte? Dokument. Dokument är bra. Punkter som skulle tas upp. Mm. Så hade du en lek. Ja, just det. Hinner vi det, tror du? Nej, det tror jag inte. Nej, jag vill fan också. Nej, jag tajt, jag har, va?
Nej, för jag fan måste föreläsning. Men jag med. Men vet du vad, vi skulle kunna börja nästa podd med det, nästa avsnitt. Mm. Och kör den. För det var vilka man vill, den perfekta middagsbjudningen. Mm. Ja, precis. Jag tänkte det. Får man cliffhanger då? Ja, så får man sitta och tänka på sin egna kanske. Ja, det kan man göra. Och så kan man säga? Så kan man se om man har valt samma som oss, kanske. Mm. Precis. Ja, jag är nyfiken, det skulle bli kul. Vad ska du ha föreläsning om? Nu? Du ska inte ha föreläsning. Nej, jag ska inte hålla föreläsning, fy fan. Nej. Vi håller på och snacka om lite olika statistik. Ja, visst, jag är inne i SPSS psykologisk statistik. Det där är... Det är svårt. Allott. Fan. Jag har det. Nej, har du det? Programmet förut. Ifall du vill lycka med det här. Ja, gärna. Ja, för det där har man... Ja, mm. Jag ska på akademisk skrivande i svenska. Alltså, det låter så jävla häftigt. Mm. Det är verkligen det. Akademiskt skrivande. Ja. Ja, men vad heter på den engelska kursen heter? Jag läser ju de två samtidigt. Academic Writing in Social Studies. Eller sådär, Social Science. Nej, in the Social Sciences. Så jävla onödigt långt namn. Men Academic coolt. Writing in the Social Sciences. Det låter jävligt häftigt. Det är också en grym kurs, ska jag säga. Mm. Jäklar. Om vi har några Uppsala studenter som lyssnar på, så rekommenderar jag starkt. Jag pluggar den just nu. Dock på masternivå. Men det, jag rekommenderar den kursen. Den är grym. Mm. Ja, det låter efter. Det är som och användbar om man vill skriva. Ja, det kan jag tänka mig. Eller svenska. Nej, men vad säger du? Så summerar vi... Men jag tänker väl alltså att man tänk på vad du stoppar i dig. Se, ta hand om dig själv. Alltså liksom se... Tro inte blint på alla andra. Men fast folk kanske låter väldigt självsäkra om saker och ting. Kolla upp det. Tänk ett steg extra liksom. Ja, exakt det där. Kolla, tänk ett varv till. Mm. Det är så jäkla viktigt. Mm. Och var okej med att låta bli. Att folk låter bli. Ja. Återigen. Och testa. Här är du, sök upp. Det är speciellt ni som är studenter. Ketogenisk diet och fasta är nog det absolut billigaste du kan ha. Och enklaste och mest givande. Men för du har väl lite recept på bloggen redan sen innan, va? Recept finns på bloggen redan innan. Ja. Och är man lite nyfiken, där finns både om bröd och lite. Och det kan vi prata om nästa gång. Ja. Rocketproof coffee. Ja, ja. Det är ju det bästa lifehacket om man vill spara tid som finns ju. Ja, det är grymt. Finns också. Allt som allt finns på kjellander.blogspot.se. Och med det så, den här helgen ska jag vara ledig så utav bara helvete. Är du med? Mm. Jävul. Ja, det är ju nästan, både den här och nästa helg ska jag göra så lite som möjligt. För sen så sätter ju mina... Så ska man ut och resa och sådär. Fan. Ja, ni får ha det så bra. Ja, ta hand om er och tänk på vad ni käkar. Ja. Hej. Hej.